Uppgift 11.16. Det finns olika sätt att lösa den här. Jag gör det enklaste, men om ni vill lösa den med ekvation, det går bra också. Men om man tänker så på A då, men som sagt, jag ska lösa den på det enklaste. Så om man tänker så här, 18 minus någonting är lika med 30. Då tänkte jag att 18 minus någonting, det kan inte vara bara möjligt. Men det kan vara möjligt om man använder negativa tal. Så om man har 18 plus 12, så är det 12, det blir 30. Men istället av det blir minus 12, det blir, sätter vi in minus 20 där. Så har vi så. Eller som sagt, man kan lösa den med ekvationen. Då blir det snyggare. Men jag väljer att inte göra det. Okej, okay. Sen vi har 16 minus där. Multiplicera med 5 är lika med minus 4. Kan man tänka så här, 16 minus den här, hela den här, måste vara 20 för att få negativ 4. Eller hur? Så den måste vara, här är det 4. Se då. Minus 8 minus 35 dividerat med någonting är lika med negativ 3. Så täcker man den här egentligen. Så jag skulle ha plus 5 egentligen. Ja. Eller hur? Alltså negativ 8. Täcker man den här. Täcker man den här. Visar man inte. Så har man positiv 5 då. Men hur kan jag göra att 35 dividerat med någonting blir positiv 5? Så har jag negativ 7 istället. Så har jag negativ 2 negativ. Då blir det positiv. Så ser ni att, som sagt, man kan lösa den i olika sätt. Till exempel i A då. I A så kan ni skriva så här. 18 minus x är lika med 30. Så ser ni, genom att lösa ekvationen kan ni lösa det med att det blir negativ 20 blir det då. Okej? Okay?